Hej Dr. Pansen. Hej hoppas då. Vad ska vi göra idag då? Vi ska se på svar direkt och ha... Fan, bra tryck! Hej hoppas då. Hej Dr. Pansen. Idag ska vi kolla på svar direkt och svart allvar. Hurra! Idag har vi tagit oss för att gå igenom de mest kontraproduktiva dokumentärerna sedan Stockholmsnatt. Ja, samhällsproduktioner. Ja. Och samhällslogiskt snett. Ja. Och vi börjar då med från 1992. Mm. Svar direkt med Siewert Öholm. We are Satan's people. Var börjar man med den här? Alltså det är för det första, det är för folk som inte var med riktigt på den tiden, det är ju som en uppvisning i 90-tals mode, det är en sån fråga. Ja. Och 90-tals människor också. Man märkte att det är människor som inte finns längre. Nej. För de som inte vet vem Siewert Öholm är, så är det ju en djupt kristen, nästan religiös fanatiker som fick driva debattprogram i Sveriges Television i 30 år. Ja, han fick ju gå helt obehindrad. Och ja, han hade en ganska tydlig agenda. Ja. Och den agendan, den syns i den här. Ja. Men det är alltså ett vanligt debattprogram, precis som vilket debattprogram som helst. De har tagit in lite gäster från samhällets olika skikt. Och så ska ju helst diskutera vad det är som är på gång med alla kyrkbränder. Det är ju så sött också, för att det här är ju alltså 1992. Det hade inte brakat ut helt. Nej. Så att det de har kommit med, det är ju att han listar upp dem i början. En satanist dömdes igår för mordförsök på en 63-årig man. En 19-årig satanist sitter häktad i Stockholm för försök till mordbrand. Satanister misstänks för kyrkbranden i Göteborg nyligen, liksom för flera kyrkbränder i Norge. Satanister misstänks också för gravskändningar och för övergrepp mot djur. Vittnen berättar om djävulsdyrkare som mördar barn och om rituella aborter. Och då kan man fråga sig, vad är det som pågår? Så de hade inte så mycket att gå på. Nej, jag tror inte ens kyrkbränderna i sig hade blivit så frekventa att det gick liksom att prata om dem som ett faktiskt fenomen. Vänta, spåra fram ett år och jävlar anammas, Siewert Öholm alltså. Han skulle ha gjort det då. Alltså, det hade varit mycket roligare, för han hade varit mer på. Och jag tror också att man hade kunnat få med... För ett av de stora problemen med den här debatten, eller vad man ska kalla det, är ju att det är i stort sett en ganska ensidig debatt. För de pratar mycket om de här barnätande djävulsdyrkarna, men man får aldrig prata med en sån, för de finns ju inte. Nej. Så det är mycket vittnesutsagor och liknande, utan det man vill ha som motpol till det här daltandet, det är någon som bara... Alltså, ja, så skulle vi ha haft en riktig jävla Glenn Benton. Ja. Ja. Som man fick helt motsagt, man bräkade ur sig. Mogge i Marduk, 1992. Ja, med tanke på vad de här texterna handlar om, vad jag har träffat, så kan man faktiskt få intrycket av att ni inte går till kyrkan de söndagarna. Stämmer det? Jag skulle vi gladligen uppmana folk att ta självmord bland alla. Ja. Verkligen. Aha, jo, det kan man också få intryck av faktiskt. Ja, jag menar liksom, om vi kan få folk att dö, det är ju bara jävligt bra liksom. Vi stödjer helt och därför vi spelar death metal, för det är dödligt, allt vi stödjer, allt som existerar. Problemet med det här är att de trissar ju upp själva premissen så hårt att det går liksom inte att ha en vettig diskussion om någonting heller, för att de sätter liksom så här liksom, de börjar lite så här, okej, någon tänder eld på en dörr och så, som jag minns inte om det var någon som släckte den om branden själv dog liksom. Ja. Det var som lite skada på dörren. Det är här nere liksom. Ja, Kristoffer, du bor i den här villan som utsattes för mordbrandsförsök, får man väl säga. I alla fall, det blev ju inte så stor skada, men det blev en brand. Vad var det som hände? Ja, det började väl med att komma ihop med lite, eller rättare sagt att en viss så kallad greve då irriterade sig på mina lyriska uppslag på en skiva och jag reagerade på det.
Och sen så kommer Eva Lundgren in som är ett ämne i sig och tar upp det till... Inte bara att det sker i ungdomsmiljöer, det vill jag gärna understreka, men disse grymma ritualerna där fostret tas ut, parteras, offres, där barn, det begås grova sexuella övergrepp på barn, där barn må vara med på att dräpa, det sker också i vuxenmiljöer, ganska dekadente, pengestärka miljöer i Norden. Påstår du att det här sker i Sverige? Det påstår jag att sker i Sverige, och jag påstår att jag har intervjuat ganska många som har varit med på detta. Eva Lundgren, det finns ju, det märks ju att Siri Rov har funnits lite av en bundsförvant här, för att hon får ju mala på obehindrat i vad som känns som timmar. Och det tror jag är för att Sivert Öholm skulle nog allra helst vilja att det faktiskt var så. Ja, det är hans högsta dröm. Att jag var bara sultanister och jävla styrkas med ett barn. Och då är detta, det, kan man säga, en väldigt grov form av vad vi skulle kunna kalla för satanism. Ja, detta är en grov och väldigt avancerad form. Ja. Ja, det här som vi har tidigare med här, sitter då en kille som ser väl väldigt hygglig ut. Vad säger du när du hör det här? Du blir inte förskräckt? Ja, det är ju obehagliga grejer, men å andra sidan så... Ja, det representerar ju inte satanism så, utan det är personliga bevåg. Men det är, vad är det för personliga? Det är personliga bevåg liksom inom olika grupper, men jag måste ju säga att jag kan inte försvara den handlingen som hon beskriver, helt klart. Nej. Själva den här black metal-grejen, det touchas ju på ganska lite då, eftersom det bleknar ju i jämförelse med det andra då. Mm. Och när det är 1992, då har vi ju också en snubbe som heter Allan Rubin, som vi misstänker säkert med Svenne. Eller att det här skulle vara en konsekvens av ett andligt vakuum i vår tid. Men det finns en annan tänkbar förklaring. Och det är en stark koppling mellan den här rörelsen och... Allan Rubin. Det är bara Linda Svamp, Allan Rubin. Det är inte människor som finns där. Det är frågor som har kommit till Västerlandet under de senaste decennierna som väcker hallucinationer. Framförallt LSD, ecstasy också, hash. De kan ge upplevelser av andlig natur. Och man vet också att i andra kulturer har de här drogerna använts av präster och heliga män för att få andliga upplevelser. Jag tror han samlar på erotisk konst. Han hade utseende. Ja. Så Allan... Allan, Eva och Sivert. De är ju som är triumvirat. Jo, heja på. Och du vet, Sivert, han, men då skulle du veta att de här kommer ju då från... Under 80-talet, början, slutet av 70, början 80-talet, så fanns något som kallas The Satanic Panic. The Satanic Panic är ett namn som refererar till en konspirationsteori som i en period från mitten av 70-talet till början av 1990 fick ett oväntat grepp om sjukvård och rättsväsendet. Enligt dess förespråkare skulle ett nätverk av djävulstyrkor ha infiltrerat hela det västerländska samhället, och bevisen för denna infiltration fanns att finna bara man läste världen mellan raderna. Några av de yttringar som ansågs vara tecken på kultens härjningar var rollspelet Drakar och demoner, skräckfilm Bortträngda minnen, graffiti, svarta tröjor, Stairway to Heaven spelat baklänges, massage, tv-spel och Iron Maiden. Med tidningar, böcker och tv-program som hejaklack viskades det snart om att svarta mässor och allmän otukt ska ha förekommit i allt från herrgårdar till cykelförråd. Viskningar som snart nådde hela vägen in i domstolarna. Då är det så här att det här har ju precis börjat dö ut i USA när den här dokumentären går. Det dog ut någon gång i slutet av 80-talet. Och det var ju dessutom så att det skedde, jag vet inte hur många mord det skedde i USA under 80-talet, men vi ska väl gissa på 4,5 miljard. Ja, någonstans där. Okay. Så statistiskt, något borde... Det borde kunna kopplas till något och sånt här. Problemet är då, med den här premissen som är upp, som sätts i den här debattprogrammet, det är det att de har tagit den här verklighetsbilden utav de mest fanatiska kristna, ja, och låtit den bli påhejad utav Eva, Sivert och Allan. Har du haft direktkontakt med människor som har varit med om detta? Ja. Har du själv sett några sådana här händelser? Rituella händelser? Jag har inte sett den typen rituella händelser, men jag har intervjuat väldigt många som har varit med på det. I Norge och i Sverige. Det människor med stabila läggningar, människor som talar sammanhängande till dig, som kan se dig i ögonen och berätta. Ja, då, jag tror inte att vi må tro att detta har att göra med socialt utslått eller speciellt avvikande människor att göra.
i disse miljøene så har det vært høyt oppsatte personer som er representert og høyst respektable yrker på alle sett og vis. Ja, forbjuder jeg ikke forbjuder, det er ikke min sak, men at det har dykt opp, det tror jeg er en riktig beskrivning. Og det som Eva Lundgren her beskriver, som Eva Lundgren har sett, det är precis parallellt med vad man länge har sett i USA. Och det är ju inte en teoretisk eller en fråga om skrönor eller inte, för att man hittar ju offren. Nej, det finns ingen bevis för det du sitter och säger. Djur som man offrat på samma sätt som man offrat i alla tider och alla kulturer. Men det värsta var hittar man människor som offer också. Den där lite vittnesmålet också som... Så Sivert skakar fram, det är ju hon som sitter med hysteriskt rolig pitchad röst. Ja, hon låter ju som en smurf. Ja. Ja, jag har varit med om hemska grymska saker. Och hon har ju aldrig någonsin satt sin fot i den här miljön. Ja, det är det mest hemskaste, det är ju det att när man samlas då vid speciella tillfällen då, så ska man genomgå vissa rituella saker. Och det är det att det mesta av det här att det var att vi skulle bli gravida, vi flickor. Att ni skulle bli gravida? Ja. Vad skulle hända sen då? Sen var det då att de här fostren då, efter en viss tid då, skulle de här fostren tas hand om. Hur då? De skulle ju dyrka till Satan då. Jag tar 500 för saker som aldrig har hänt. De har inte satt någon namn på henne. Så du valde att kalla henne Anna. För det är typiskt. Typiskt. Ja. Ja, berätta lite om Anna. Man ser ju hennes siluett. Hon har en otroligt kristen frisyr och en väldigt religiös röst. Jag visste att jag hade Jesus hos mig. Det hon sitter och säger, det är inte sant. Hon har aldrig någonsin varit med om det där. Nej. Men ska man göra liksom en backstory till en offer, kan man inte liksom hitta på en historia, vart man har varit, vad man har sett? Ja. För alla frågor hon får av Sivert kan hon inte svara. Allt är väldigt svävande. Ja. För hon måste ha varit en dålig sits också. Tänkte att helt plötsligt får Eva prata om, liksom, om spädbarn som bara slits och döende mödrar och liksom äts upp och bara knarkas. Och så ska hon helt plötsligt sitta och säga att ja, så är det. hamnar man i jättestora problem. Liksom. Ja. Då var det väl tveksamt och idag, 30 år senare nästan, då känns det väldigt, väldigt påhittat alltihopa. Liksom. Du påstår alltså att säga här att du har varit med om rituella aborter helt enkelt? Ja. Mer än en gång? Ja. Mannen som fick klä skott för hela det okulta Sverige, Thomas Karlsson, kommer in. Du lider av någon form av paranoia. Eller så är det att du tror på samtliga vandringssägner. För nu är det så att de flesta av de här myterna kring barnamord, sån här rituella aborter, sånt är spridna av frikyrkorna. Det förekommer säkert en ytterst liten skala att vissa idiotiska människor som låter här gå någon sorts satanistisk baner utföra. Men i den här proportionen som du vill säga att det framförallt förekommer en oerhört välbärgad sociala miljöer och sånt och att det skulle vara någonting tämligen spritt, det stämmer inte. Du tycker att det är en fråga om skrönor alltså? Det är skrönor till största mån. Det finns säkert ett korn av sanning, men man har gjort en höna av en fjäder. Mm. Thomas Karlsson, den debatten, han ser ut som någon så ska vi gå runt och dela ut kassetter med sitt noiseband utanför det hela spelet. Han har alltid skött sig snyggt. Ja. Och det gör jag ju här också. Han var överste präst i en satanistkyrka i Stockholm som kom och besökte mig. Och han sa så här. Jag tror inte längre på kärleken och på godheten. Titta på världen, sa han. Det är ondskan som alltid triumferar. Det här har aldrig hänt. Och ideologin är här. Jag menar, om någon mördar för pengar eller av andra orsaker i en konflikt så är det ett misslyckande. Men när en satanist mördar, då är det en del av ideologin. Jo, men det här onda samhället... Det här onda samhället, är det satanistiskt? Nej, det här onda samhället är ett kristet samhälle och det har varit kristet oerhört länge. Nej. Jag kan spränga hår på de flesta myterna och
Så är det väl, men det är ingen som av de här i triumviraten som kan säga emot det. Nej. Ända tills Sivert börjar. Man kan ju mörda fastän man inte är satanist. Ja, och man kan uppenbarligen mörda om man är satanist också. Det kan finnas. Nu har vi pratat om legenden om vandringssägnen. Den delen utav, liksom, det är liksom det vanliga bullshitet. Ja. Liksom. Som man har sett tusentals gånger annat. Om man har varit inblandad i det här. Ja. Och för övrigt så, det var lite intressant att vara inom avslut om den grejen. Det är att hur jävla immun man blev utav det här. För att jag vet ju att det var ju flera utav en krets som började. Åh, kolla här, jag har hittat någon satanister i Tyskland som har styckat barn med motorsåg. Jag bara, alltså det låter ju fantastiskt. Men tyvärr så tror jag nog inte att det är sant. Och man blev som immun mot vansinniga historier. Eftersom det aldrig någonsin funnits något bevis för det. Exakt. Deras svar på det är ju att polisen är ju en del av det här. Mm. Så det är därför de alla hittar någon försvar. Ja, naturligtvis. Ja. Detta leder oss då till Kristoffer Jonsson. Som är kvällens huvudgäst. Mm. Han sköter sig väl hyfsat? Greve, det var den här killen. Han kallar sig för greven, en norrman som också kallas för satanist. Mm. Kallar du honom satanist också? Ja, det vet jag inte. Djävulstyrka eller satanist? Är det? Ja, någon form av djävulstyrka förmodligen. Djävulstyrka skulle kunna vara ordet alltså. Och du, han var hosams med dig? Ja, jag fick lite hotbrev och sen en dag så när jag var ute på turné och kom hem. Så hade hans flickvän försökt tända eld på ett hus och en dörr som tog lite skada. Mm. Så var det ett meddelande på en skiva fastsatt med kniv på väggen. Du kan väl säga vad du tycker om det här, alltså det här sättet att agera. Det är lite ovanlig kommunikation med varandra kan man väl säga. Hur menar du då? Ja, liksom tända på hos varandra om man blir osams. Det är inte precis det vanliga. Vi är inte osams, det är han som är osams för mig. Men jag är inte. Du har inget otalt med honom? Nej, nu får jag väl det, men... Mm. Är du rädd för den här greven? Nej, inte ett dugg. Greven skulle ju komma och få större problem. Ja, det har man gått större problem. Jag var 11 när jag sändes på TV där. Och det jag var mest upprörd då var för att man fick se så lite musikvideo. Hans recension av den där låten och videon. Ja, alltså, det här är väl en demo-video. Och sen, Kristoffer hade kunnat vara lite coolare liksom, att för Sivert fattar att han ville vara psykad. Ja, så det kommer att låta bättre kan vi säga när det blir original. Det var en VHS-kopia med mycket dålig ljudkvalitet. Jag hade lite svårt där. Jag antar att du inte uppskattar musikstilen som sådan. Det kanske inte var min musik, men om det nu ändå... Kan jag punktera att det där är en av våra extremaste låtar. Åh, oh, gud, var du inte den vungen? Det där var extremt alltså, även för dig. Ja. Nej, bara ursäkta, alltså det skulle man aldrig göra. Kristoffer, hade han varit true då hade han bara sagt, jag tyckte ni fjolade till ljudet på det. Ja, precis. Exakt så. Ja. Vi har faktiskt Maria som finns med oss i en på häktet. Jag vill höra vad du säger. Misstänkt för den här mordbranden. Har vi dig med här? Ja. Ja. Du, var du som tände på? Det har du sagt i rätten alltså. Ja. Varför gjorde du det där då? För att jag skulle bara lämna meddelandet som fanns i skivan. De sätter ju ett alias på Mara. Hon heter ju Maria. Mm. Och Maria, hon ger ju från sig ett jävligt stabilt och kraftfullt intryck. Vad skulle du vilja kalla dig själv då? Satanist eller djävulstyrkare eller? Ja, jag vet inte. Men för dig är Satan alltså den du dyrkar. Alltså, Sivert, att han fick hålla. Ja. Han är ju inte lämpad.
Är greven fortfarande din vän? Nej. Eller vadå, vem? Ja, men är det en kompis till dig? Ja. Är han, skulle du vilja säga att han är en djävulsdyrkare eller satanist, eller vilket ord man nu ska använda? Ja, jag tror det. Han är en ganska grym person. Det är ju mera för greven när han hette greven. Mm. Sen när han blev vargvikande så började han börja däcken och wobbla. Exakt. Så vi föredrar det när vi pratar om greven, ja. Herr Grishnak. Mm. Och så har vi lite ungdomar där på plats. Mm. Det är också viktigt att lägga till att det här är ju ungdomar som inte fattar grejen alls. Serbian är ju ett band som faktiskt har bra texter. De har inte satanistiska, de har miljövänliga texter dessutom. Det var ju därför de här Mayhem och gubbarna började bråka. Jag träffade dem i Mayhem då, de norska bandet som har med greven att göra i somras. Och då så berättade de för mig då också att de skulle döda medlemmarna i Therion för att de, om de kom upp dit för att de spelade life metal som de kallar det, och inte dyrkar döden. Och det var just därför han personligen har råkat ut för det. Det finns ju... Jag ser inget sådär för det. Men vadå? Jag tycker det. Liksom, satanism hit och dit liksom. Att satanister mördar folk och sånt. Jag menar, jag är inte satanist. Men just det, vad fan då? Det finns folk som mördar varandra för pengar. Det finns folk som mördar varandra för allt möjligt liksom. Folk funderar på, ska vi förbjuda satanism? Det är ju folk som tycker. Medan det finns folk som tycker då att pengar är helt okej. Fast ändå är det mer mord över pengar än vad det är om satanism. Jag tror inte att alla satanister är ungdomar, från tvärtom. Det finns jättemånga som är mycket äldre som är satanister. Det är nästan ännu mer fel. Om vi lämnar då den här. Det som vi säger att hade det varit 94, då hade de fått en helt annan genre av ungdomar. Och sen att jorden går under genom en kärnkraftsexplosion. Jag vill att alla lider att det blir en kärnkraftsexplosion så världen dör sakta. Finns det mer man kan säga om Svar Direkt? Alltså, det är ett jävla tidsdokument. Mm. Och det är... man säger att man är någonting på tröskeln ibland. Mm. Det här är precis innan man kliver på tröskeln. För att Eronymus är fortfarande i livet. Ja. Greven sitter inte på kåken längre. Mm. Sitter inte på kåken än för någonting. Han kanske sitter för någon jävelskap. Men det har liksom inte... Bara ett halvår senare ungefär... 9 månader senare, då har allting förändrats. Ja. Svar Direkt, det funkar som en bra prequel. Ett bra intro till vad som komma skall. Liksom. Svart allvar. Mm. En lag ohotad som den bästa black metal dokumentär. Det handlar mest om musik, om black metal, en musikform där norska grupper har varit ledande de sista åren. Där sägs allting och spelas allting man behöver och sen så är det bra. Och det fokuseras på mest musik och personer, ja. Och inte på sensationsgrejer. Ja, nej faktiskt inte. Utan här får du faktiskt musikerna ge sin synpunkt på saker och ting. Nu när jag tänker på det är faktiskt chockerande att de inte ägnar, den är en halvtimme lång ungefär, att de inte ägnar 20 minuter av det bara om mordet på Öystein. Ja. Gruppa Mayhem är också välkänt. CD:n Satans mysterier är nyligen utgitt till minne om Øystein Aarseth som blev dräpt i august i fjol. Det är ju 4 personligheter som får komma till tals där. Och det funkar ju nästan som en promo, den här dokumentären, för de här 4. Garm presenterar ju Ulver. Ja.
Och han står i någon kyrka där och diskuterar. Och då är, man sitter ju där bara liksom. Man bara håller med om allt. Ja, man nickar gillande åt alltihopa. Vad är det som är galt med kyrkan eller kristendomen? Kristendomen är en svag, inkonsekvent, patetisk religion skapt för svaga människor. Vi måste huska att kristendomen huvudsakligen var en tvångsinrättad religion i Norge. Och som Odins söner ser vi det som vår plikt att ta tillbaka det som en gång var vårt. Tyvärr så ska de ju ta med på någon krog också när han ska börja prata om hur han dyrkar trollskhet och det är håll käften gammal bara. Ja, det räcker med kyrkan. Ja, du vet att han var Odins son och så här, det räcker det. Vad är det dere vill? Vi vill spre trollskhet och gamla norska tankar till publiken vårt. Sen kommer bandet som är de enda man accepterar med att de har gett sig sin egen musikgenre. Mm. Och det är ju Immortal. Mm, med sin holocaust metal. Ja. Och så när vi går på scen så går vi på scen på att spre kulda och på att chockera, på att få ut aggression och få göra ett jävligt rått show. Vi gör ting på scen som inte du ser när du gör. Nej, det är grejt. Vi chockerar. Abbat. Han ser så bonny ut i den här, dokumentären. Det är loppen, mustasch, det är en keps. Man skulle kunna tänka sig att när det är någon sån jävla en riktig jävla raggarfest någonstans. Och när norskarna kommer. Åh, oh, gud. Han är inställd i galjonsfigurer. Ja, för det. Han ser så jävla bonny ut. Man undrar att det är någon form av statement. Mm. Men på den här listan som jag har här. Mm. Garm hade ju stått ovanför. Ulver hade ju stått ovanför Immortal om det vore för att Garm fortsätter att prata. Exakt. Ja, så att Immortal liksom, med tanke på att de inte säger så jävla mycket. Mm. Okej, okay, och så gör de en rå show. När Abba så lägger av eldkvastar upp i taket som rullar. Mm. Det är efter Great White får man inte göra en sån längre. Alltså, här har vi då listan då. Ulver, Immortal. Mm. Och sen kommer Hellhammer. Ja. Han håller sig jävligt rak. Mm. Och han gör en jävla jobb för att pusha sitt band. Mm. Som inte existerade längre. Precis. På den. Det, vet du fan om han och om de hade kommit ihop så började dra igång med hem igen. Det var frågan om alltså. Ja, för att han nämner aldrig att de är igång igen. Mm. Som så va. Men han är ju lite life metal i med det att han säger ju att han, ja, men alltså, han spelar ju bara det var där för musiken. Mm. Och sådär. Bla, bla. Någon säger att det är väldigt tilltrukket av det mörka. Så är det inte med dig. Så är det inte med dig. Du är det för musikens skull. Ja. Däremot har han tillfället i akt att propagera för sina forna bandmedlemmars budskap. Mm. Och det gör ju att han har ju rätt på andra platser på ja, det här. Det. Ja, han gör det med den äran. Ja, det är ju vår förre vokalist Dead som lade de texterna. Och det kan vara väldigt vanskeligt att skönja egentligen. Han var en ganska speciell man. Han tog ju livet av sig för en del år tillbaka. Jeg har fått såpass at det er en av tekstene, Freezing Moon, den går faktisk ut på å få folk til å høre den låta og ta selvmord. Det er også i den her dokumentären man får veta at Freezing Moon handler om at man skal begå självmord, propagera at man begår självmord. Mm. Även fast man läser texten så tycker man liksom att det här nog kanske snarare handlar om en vampyrer. Ja. Men om Hellhammer säger att det var det Dead ville, ja men då var det så. Ja, exakt. Är du inte rädd för att uppfordra de som hör till att ta självmord? Syns du inte det är gärnt? Hellhammer har i alla fall blivit väldigt bra för det. Hellhammer.
Mm. Håller sig jävligt true. Eller han säger det som behövs sägas, ja, liksom. Och sen kommer då till dokumentärens huvudperson. Mm. Antitesen till Kristoffer Jonsson. Ja. Hela hans band sitter på kåken. Ja. Han sitter i ett pojkrum där så många stillbilder ska ha tagits, mm, för folk, för att de ska liksom, okej, det där måste jag ha, det där. Det var ju som en inköpslista, så ja, kranier, svarta ljus, stort kors, ja, på någon grimoire. Ja, gärna någon bägare och älghorn och så, mm, grejer, och det är ju ishan. Ja, alltså mest. Utan att jag kan kanske peka på något konkret varför jag är det. Bortsett från att jag försökte en viss till mina egna tankar, mina egna hållningar, mina egna moraliska värdier. Om andra ville kalla det satanism eller inte, det är jag. Det är heller inte viktigt för mig vad andra ville kategorisera mig som. Han är så jävla true. Ja. I den här intervjun. Ja. För man ser ju också bara hans silhuett. Ja. Och så pratar han med väldigt mörk och knarrig röst. Tillgjort knarrig röst. Ja. För han är väl fan gammal kan han vara här, alltså 94. Han är inte 20 alls. Han fick inte ens 17 kanske. 17, 18. 18 kanske, mm, ja. 94, ja. Det är nästan det som du borde googla. Men 94, säger han ju. Mellan 18 och 20 någonstans, mm. Och jag är beredd att säga att den intervjun med honom där, att när, om du anammade svart, black metal, svart metall som livsstil. Mm. För att i intervjuer med Greven och Eronymus och sådana här saker, det vart jävligt, det blev så musikrelaterat allting. Mm. Det blev så, det var svårt att liksom anamma sig, att anamma det här som någon form av livsstil. Mm. Ishan i svart allvar, han lägger ut manualen. Men har du många vänner? Nej. Inte ordentliga vänner. Det är relativt svårt få. Syns du det var rätt, eller vad syns du om det? Ja, det plagar mig inte. För vi ligger på ett helt annat nivå än de andra. Det är vanskelig för sånt som jag också kommunicerar med andra vanliga ungdomar, för det ligger inte någon mening i det de gör. De har ett helt annat livsgrundlag än det. Det är det jag vill kategorisera som själlösa människor. Ja, så alltså, han gör ju alla rätt. Ja. alltså det är, för han är det är ingen dumskalle. Nej. Så han vet ju, han är ju förmodligen också förberett sig väldigt, ja, mycket. Ja. Och har varit smart nog att ta in folk till sig, ja, så han kan styra omgivningarna så ut, så att han inte hamnar på halvfyllan på någon krog, ja, och så får någon kamera i ansiktet och så bräker ur sig någonting ogenomtänkt. Utan det känns jäkligt genomtänkt och smart och konkret. Ja. Och även, han lyckas till och med få till det så jävla bra, för att resten av hans gängmedlemmar, hans bandmedlemmar, ja, sitter ju på kåken. Ja. Men han sitter inte på kåken liksom, och då kanske kan som en svaghet, ja, att han inte vågar göra något brott liksom. Ja. Utan här då är han mer inne på den här andliga, ja, han bara sitter och kanaliserar. Syns du det är ok att tända på kyrkor? Personer hade jag inte gjort det på grund av konsekvenserna jag kunde ha för mig. Men vad andra gör, det menar du, varför bestämmer sin egen skämna? Chris, som han heter i den här. Det är nästan så att man får dra av ett poäng där. Ja, det är bara... Hur kan man inte ställa upp med artisten? Ja, sen är det då... sen är det då Abbat och Demonas Immortal. Mm. Och
Och sen är det då Hellhammer från bandet Mayhem. Mayhem. Och så Ishan, Emperor. Och alla de här banden får som en egen promo för sin musik. Ulver får ett intro till Ulverryttarnas kamp som är typ ett av de snyggaste intron som gjorts. Ja. Dessvärre är ju intro bättre än låten, resten av låten, men... Det är ett jävligt intro. Det är ett jävla intro. Det gjorde en jävligt hype när Bergtatt kom, och det kom det kanske bara något år efter den här. Jag minns att när jag köpte Bergtatt första gången tänkte jag, fan, det är Ulverryttarnas kamp med på den här. Nej, men den här första låten, Trollskog Farevill, den är jävligt bra. Så jag fick duga som komplement. Immortal. De får ju sina live-klipp. Ja, och det är ju jävligt... Det är någon textrad från... Den råaste textraden från Sun Along Rises. Så det är bara fullt. Man bara, okej, det här måste jag kolla upp närmare. Liksom. Sen har vi då Mayhem. Än idag när jag lyssnar på Mysteriet som Satanas, alltså låten, så tänker jag på ett Tales from the Crypt flipperspel. För det där är ganska kul, för Ulver fick skitsnygga naturbilder. Ja, skitsnygga, alltså ja, alltihop, ja. Och Immortal fick ett jävligt grymt live. Ja. Emperor. Det finns ingenting att klaga på där. Jävla vad bra. Man får bara true associationer av allt. Det är snö. Det är kyrkogårdar. Det är träsnitt. Det är allt. Det är allt, allt man behöver liksom. Och sen så har vi med här. Vad då är ett Tales from the Crypt klipperspel. Ja. Vilket är otroligt märkligt. Hade de inte kunnat haft någonting annat? Ja. Man tycker liksom att man tycker ändå att... Släng in lite naturbilder där, ja, också, liksom. En liten bubblare, ett hedersomnämnare i det här, det är ju Gehenna. Ja, att de inte fick spela. Ja, Gehenna är inte med i intervju överhuvudtaget. De är inte med, precis inte på bild. Men... De blev portade utav en kristen man som hette... Man, Edel. Odd Christian Rame. En av de mest norskaste kristna mannen. Och han var ju fullständigt rasande över att Gehenna skulle spela. Ja, i Stavanger. Ja, i Stavanger. Ja, så att han satte ner foten. Sonen har tagit en avgörelse. Är du förnöjd? Ja, jag är gott förnöjd, för nu har zonen etablerat sig som en antifascistisk och antisatanistisk zon i byn. Ha! Nu har jag gjort slaget ett riktigt jävla slag mot svartmetallen i allmänhet och Gehenna i synnerhet. Fast det är så jävla sadistiskt nöjd också. Liksom, ja,
Nu är det färdigt för de här grabbarnas karriär. Tänk på hans ansikt för 12 år sedan när det exploderade. Liksom. För att 93, det vi sa om att, som vi sa i angående svar direkt, 92, precis innan tröskeln. 93, folk stod på tröskeln. Mm. Vad är det här? Vad är det som är på gång att hända nu? 94 kommer svart allvar. Det måste, jag vet att det var på vintern 94. Då, svart allvar, det tog steget ner från tröskeln och fan i mig, portarna öppnades. Mm. Och efter det då brann kyrkorna som en jävla gravljus. Året runt. Alltså. Skulle också vara väldigt intressant att se försäljningssiffror på före och efter det svarta allvaret. Ja. För exempelvis Ulver, ja, och Emperor. Ja, alltså för det är ju som en film. Knights of the Clift, men sålde så mycket så att det är helt sent. Ja. Jag tror de har sålt 500 000 exemplar. Ja. Och Knights of the Clift kom ju ett år efter, efter den här dokumentären. Men folk var ju så jävla hypade, för den låten som de malde på där, det är ju Invasatana. Ja. Och det är ju Svartmetallens svar på The Final Countdown. Då är The Return of Darkness and Evil, det är Svartmetallens svar på Ace of Spades. Ja. Nej, det här står för kannibalske lik. Vad står det för? En grav. Nej. Pantera. Vad band är det? Death metal. En tomb det står på begravet, eller är det betyder jag? Och det är svensk band. Hur vågar hon på sig? Hon har en mage! Ja, det spelar väldigt bra. Ja. Ja, alltså, vad ska man säga mer? Man ska säga båda. Ja. Om det är kids där ute som undrar hur fan vi betedde oss på 90-talet. Kolla på svart allvar. Ja, svart direkt och svart allvar. Ja, det är så jävla bra. Men sen också i svart allvar, då dyker upp en grej som också är ett stort problem med alla andra black metal-dokumentärer i regeln. Det är liksom när det kommer upp de här hur fruktansvärt det är och hej och hå, liksom mord och blod och död och dukan. Ja. Så det är alltid någon i motståndarlaget, alltså, som ska hålla på med black metal eller dödsmusik. Ja, men jag är kristna som man har 100 000 liksom. Vi må huske att kristendomen hovedsakelig var en tvangsinrettet religion i Norge. Varför försvara? Man ska ju bara... Ja. Det är det som det går ut på. Ja, och det är det som gör, det är det som gör svar direkt så jävla fake. Ja. Så falskt. Det är att folk är så ängsliga över vem som över hur folk ska uppfatta dem. Ja. På en nivå så att det blir som genant lite grann stundtals. Speciellt när man ser sitter så här nästan, vad fan blir det, 25 år senare. Ja. Det är personliga bevåg liksom inom olika grupper, men jag måste ju säga att jag kan inte försvara den handlingen som hon beskriver, helt klart. Nej. Det förekommer säkert i en ytterst liten skala att vissa idiotiska människor som låter här gå någon sorts satanistisk baner utföra. Och det säger jag utan vilja försvara satanismen, för jag är absolut inte positiv till den. Mm. Tror du lite på det? Ja, det tror jag. Eller jag är inte satanist eller någonting sånt. Nej. Utan jag tror att även om jag då tar avstånd från de här ruskigheterna som man hör talas om, för det måste man ju faktiskt göra. Inte för att jag är satanist, greven han är nolla. Jag menar, jag är inte satanist. Ja, men för att sammanfatta, svar direkt är ju helt underbar i den här fanatiska strävan att försöka hos Sivert och Holm då och försöka hitta någon sorts form av mörker och ondska som kanske inte riktigt fanns. Det var ju jävlar, det var döden, det var facklor, det var... Ja, facklor? Ja, det är eld och ljus som du vill. Facklor symboliserar döden. Ja, om man bränner upp så blir det ju lätt så. Och sen så är det svart allvar där allting bara exploderar. Där allting är mörker och ondska. Och det är också, svart allvar är ju en manual till livet. Ja. Och slår man ihop de här, då blir det som en synergi av en fantastisk upplevelse till subkultur.
faktum är att tillsammans då har du allting du behöver veta. Ja, det är så. Ja. Och det var allt jag hade att säga om det. Mm.